Det är så bra. Det är så bra. Ni får dansa och ni får göra olika saker. Är det någon mer som är där ute eller ska vi börja? Ja, men då börjar vi då. Det är Roger, eller Roger, han är från Wales. Pratar inte så jättemycket svenska, men han spelar bra. Och jag är Johanna. Och vi ska ha en liten musikkom för er. Vi ska få se lite olika instrument. Det där kanske ni har sett innan om ni har varit här och lyssnat på Amelie. För hon kan spela en sån väldigt bra. Gitarr. Det har ni sett innan, va? Sen ska ni få se en sån här. Silverpinne. Det heter även tvärflöjt. Och en sån här. Svart pinne, den heter klarinett. Och en liten pinne som heter blockflöjt. Den får ni nog nästan alla spela sen om det är som när jag gick i skolan. Blev alla tvungna att spela en sån här. Men det är inte så illa. Där är den. Och vår musikkår heter Blod och farligheter. Kan ni komma på någonting som är farligt? Vad finns det som är farligt för någonting? Tiger. Tiger. Ja, det kan vara ett farligt djur. Den vill man inte möta i skogen. Här går bättre att se den på zoo bakom. Lejon också, ja. Finns det några farliga djur i havet som simmar runt? Haj! Haj! Oh, jättebra! Det ska vi spela om nu, hajar! Ni kanske kan den här låten en del av er. Krokodil också, ja. Det är också farligt djur, ja. Ja. Och i denna låten får ni alla vara med och röra er så kommer det igång lite grann. Vi ska simma. Kan ni simma? Ja, det är ju bra på att simma allihopa ju. Kan vi simma havet sen i sommaren när det blir varmt och skönt i vattnet. Och så simmar vi ut till hajarna och där har vi mamma haj med sina vassa tänder. Och sen har vi pappa haj, han är den största hajen av alla. Åh, vilken stor krap han har. Åh, vilken stor krap han har. Det är jättebra. Och sen har vi lilla bebishajen. Och så har vi mormor haj. Och mormor haj, hon har tappat alla sina tänder. Så hon ser ut så här. Jag kan inte äta någonting. Jag vill äta marfisksoppa. Okej, är ni redo med era hajar? Ja. Ja, det är bra. Nej. Det var tre. Det var en tjej. Du, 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 du. Det var en grabb. Du ska simma. De simmar ut. Och längre ut. Men då kom hajarna. Hajarna.
Ja. Ute i trafiken, om man går över gatan, så finns det något som kan vara lite farligt. Vad ska man akta sig för? Ja, bilar, just det. Och krokodiler. Krokodiler på gatan? Och då skulle jag blivit förvånad och rädd. Ja, om jag mötte en krokodil ute på gatan. Maja. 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 I nästa låt så finns det bilar, farliga bilar och högljudda moppar. Och så finns det cyklar. Och ni ska alla få vara cyklar i nästa låt. Nu ska vi se här. Nu krävs det lite organisation. Nu ska alla få någonting att spela. Ni kan få någonting här. Och här föräldrarna får hjälpa till lite grann. Så vi spelar när det spelas. Ni ska få rassliga cyklar. Arvum låter på öronen groter.
Och fia som dundrar så har hon en blunda. Och yckla som har en fling så nästan ingenting. Lite vatten och lite fling. Hey!
tror den är jättebra. Ja. Då ska vi bara spela en låt till. Och ni är så himla duktiga både på att skriva till och på vara hajar och på att sjunga och spela. Ja. Då ska vi ha en låt till för er och sen är det klart. Det är ett väldigt speciellt instrument. För det har min dotter gjort, mitt barn. Som är på förskolan idag. En pinne och så är det små metallbitar som sitter på flaskor. Och sen lite spikar och så fjädrar. Jag vet inte om fjädrarna gör så mycket skillnad till det, men de är väldigt fina. Bra. All right. Oh, my God.
sitta still eller är det bättre? Här. Nu ska vi kanske få ihop Amelies instrument igen på något sätt. Vis. Så tror jag att jag sorterar dem sen. Hon har ägg i lådan, så har de stannat till de andra. Men snälla lådan, va? Men det är väldigt Simmade bak. Kom igen.